Hallå igen! Eh, jag vill kunna skjuta ner de här kanonerna. Eller än så länge så är det bara en kanon som vi har. Men jag vill ha lite fler kanoner och så vill jag kunna skjuta ner dem också. Jag tycker vi tar och fixar det. Så hur gör vi då för att skjuta ner kanonen? Ja, vi låter ett skript göra det där åt oss. Här har vi detekterat att vi har tryckt på knappen. Här har vi skapat oss en Ray. Och om vår Ray träffar någonting som är en rigid Body så ska vi då lägga en kraft på det här. Ja, det där låter ju inte riktigt rimligt men om vi träffar en linje här och den här linjen som vi har skjutit ut är en kanon, då vill jag att saker och ting ska hända. Så vi tar och lägger till lite kod för det här. Om det vi har träffat, det vill säga hit.collider har en tagg. Som är. Kan ta det på engelska. Canon. Om det där är en kanon. Då har vi träffat en kanon, så vi kan väl ta och skriva ut en liten debuggutskrift för att se om det där fungerar. Träffade kanon. Så. Så om vi träffar en kanon så ska det komma ut en debuggutskrift om det. För att det ska funka så behöver vi markera vår kanon och se till att den har en tagg. Så vi lägger till en tagg för den där. Vi taggar upp den som kanon. Så. Nu är den taggad, eller strax i alla fall, är den då taggad som en kanon. Och vi tar apply all så att de alla heter kanon. Så om vi som player träffar någonting som är taggat som en kanon så bör det komma en debuggutskrift om det där. Vi prövar. Jag springer runt. Jag skjuter i backen. Jag får inte några debuggutskrifter över. Men när jag skjuter och träffar på en kanon så ser vi mycket riktigt ner i bild att vi har detekterat att vi har träffat en kanon. Strålande! Vad vill vi då ska hända när vi träffar en kanon? Ja, till att börja med om jag skjuter ner en kanon så förväntar man ju sig i princip att den försvinner. Så istället för att bara skriva ut en debuggutskrift så tycker jag vi tar bort helt enkelt det spelobjektet. Hur gör vi då det? Ja, vi har ju träffat en collider, Vi har träffat någonting som heter en kanon. Om vi säger hit punkt. Ja, vad har vi för någonting? Vi har en collider. Den här collidern är ett game -objekt. Det här gameobjektet är jättebra för då kan vi göra vad vi vill med det här som ett gameobjekt. Exempelvis kan vi säga sect ACTIVE till false. Så om man skjuter på den här grejen, om vi träffar det som är taggat som en kanon. Då kan vi helt enkelt säga till det spelobjektet att inaktivera sig och de facto ta bort spelobjektet helt enkelt. Vi hoppar tillbaka till Unity och ser vad som händer när vi trycker på play. <laughs> Jag skjuter på saker, händer ingenting, och jag skjuter på kanonen och kanonen försvinner strålande. Nu tyckte jag att det här var riktigt häftigt men kanonen försvann ju väldigt, väldigt tyst. Jag vill ha en liten smäll eller någonting när kanonen försvinner så vi tar och gör en liten smäll på det där. <kör> Vad har min player för saker? Den har ju massvis med olika grejer. Bland annat så har den redan en audiosource. Jag behöver fixa till en ljudeffekt och säga till min audiosource att spela upp en viss ljudeffekt. Jag vill skapa ett ljud så jag gör en folder där jag kan ha mina ljud i. Jag gör en folder som jag kallar för Sounds. Sen hittar vi något ljud som kan tänkas påminna att eh, vara en smäll. Sådär, där har vi en ljudeffekt som får heta Canon Explodes. Den låter så här. Den är helt egenhändigt tillverkad med hjälp av Audacity och en himla massa tracks. Den låter inte bra, men den låter. Den där ljudeffekten vill jag spela upp helt enkelt när man skjuter ner en kanon. Så här har vi då möjligheten än så länge att kunna säga att kanonen ska vara inaktiv. Men jag vill göra lite mer saker. Jag går upp och gör en referens till min audio source. Så jag säger Audio source. My audio source. Sådär. Och eh, jag vill kunna spela upp ett visst klipp också när den här så vi gör väl en public audio och kallar mitt audio för boom sound exempelvis. Så i startfunktionen så har vi då eh, behöver ta reda på min komponent så i startfunktionen skriver vi my OS är lika med eh, get component och det är ju min Audio Source komponent som jag vill hämta in där. Så vidare. När vi har skjutit på en kanon så vill jag spela upp det ljudet. Så My Audio Source. Punkt. Och så ska vi spela upp det här ljudet. Play one shot. Och ljudet som vi vill spela upp helt enkelt är ju mitt Boom sound. Så. När vi kommer till spelet så har vi definierat upp vårt sound. Vi har hämtat in komponenten AudioSource. Och när vi skjuter ner en kanon så ska den då spela upp ljudeffekten boom sound och ta bort kanonen. Vi behöver koppla ihop boom sound med det här. Så på min player letar vi upp. Långt ner har vi ett boom sound och jag drar mitt explosionsljud till den platsen där. Så! Sparar och testar. Jag skjuter. Händer ingenting och låter ingenting. Men om jag skjuter på kanonen. Där kom en ljudeffekt och det var Kanske inte så vacker ljudeffekt men det var en ljudeffekt i alla fall. Jag tycker det är tråkigt med en kanon så vi skulle kunna ta och duplicera den här kanonen. Om vi exempelvis tar och gör en Empty som heter Kanoner. Och centrerar den där emptyn. Drar våran kanon under där så kan vi duplicera den här kanonen några gånger och flytta runt så att vi har fler kanoner i världen. Så där har vi en kanon. Vi kan helt enkelt bara ta och flytta de andra och placera dem lite här och där så att de så att det blir lite roligare att spela helt enkelt så att vi får lite fler kanoner att skjuta ner. Höjdleden är jag lite osäker på eftersom vi bara kopierar dem rakt upp och ner. Vi kan ju gå efteråt och placera våra kanoner på ett lite roligare sätt. här. Några kanske vi vill flytta upp och några vill vi flytta ner och så vidare. Men om vi hoppar in i spelet nu. Så skjuter ner en kanon. Och effekten är på. Vilken hemsk ljudeffekt jag gjorde. Där har vi en kanon till. Så. Jag tror jag har fått ner dem allihopa nu. Så på det sättet så skulle vi kunna tänka oss i alla fall. Och eh, jag ber om ursäkt för det där <laughs> ljudeffekten. Men jag eh, jajamensan, det gick fort att göra den. Skulle kunna tänka oss en liten tänkbar utbyggnad på det här att eh, kanonerna kanske inte exploderar direkt när vi skjuter på dem. Kanske ska det finnas någon form av hälsa på kanonerna så att vi måste skjuta dem med kanske tre, fyra skott eller någonting liknande för att skjuta ner kanonerna. Men eh, nu har vi massa kanoner och vi kan skjuta på dem med ljudeffekt och de försvinner. Allt på en gång. Tack, hej.